nya Netflix-originalserie tre arbetarklassungdomar förflyttas till en elitskola efter att deras gamla skola förstörts i en jordbävning. Konflikten mellan de som har allt och de som har inget leder till mord. Men vem är skyldig? Baserat på en av de mest hyllade skräckromanerna under 1900-talet, Shirley Jacksons roman från 1959 med samma namn. Serien handlar om en problemfylld familj och man får följa dem i nutid med tillbakablickar till de skrämmande händelserna som fick dem att fly deras tidigare hem. Vittnesmål om övernaturliga och oförklarliga händelser som folk råkat ut för. Serien är dramatiseringar av vanliga människors upplevelser av det övernaturliga. Sabrinas 16-årsdag närmar sig. Då måste hon bestämma sig för om hon ska leva i familjens magiska värld eller den helt vanliga världen där hon har alla sina vänner. Baserat på en serie i Archie Comics, och jo, det är samma Sabrina Spellman som i 90-talsserien, fast mörkare, Netflix originalserier som fortsätter säsong 2. Animerad serie om pubertetens våndor och galenskap av kompisarna Nick Kroll och Andrew Goldberg. Säsong 3, en ung framgångsrik och ensamstående mamma återvänder till sin hemstad för att hjälpa sin syster. Minnena från det förflutna får henne att kanske stanna för gott. Murdoch är blind advokat och superhjälte. På dagtid hjälper han klienter och nattetid, när det är mörkt för alla, bekämpar han brott, detta tack vare sin fantastiska hörsel. Pågående Netflix-serier med nya avsnitt varje vecka säsong 4. Prequel till Breaking Bad om seriens lite skamfilade advokat säsong 2. Skolans rektor visar sitt rätta jag när hans familj hotas. Jo, han var superhjälte tidigare och nu är han det igen. Säsong 3. 40-talsserien Acke, Archie, med två flickvänner, Betty och Veronica, och en matglad kompis Sopro, Johet Jones, har fått en ny allvarlig ton när en av deras skolkamrater dött. Säsong 2, reboot av 80-talsserien, Dallas största konkurrent när det begav sig. Säsong 4, framtid blir nutid när en mystisk man från framtiden åker tillbaka till vår nutid. Anledningen rädda världen. Netflix originalserie för barn som fortsätter säsong 2. När solen går ner så blir barnen minimonster. Eftersom de går i förskolan lär de sig att hantera sina superkrafter och ha roligt. Våra vänner minimonstren hjälper sina grannar att komma i rätt stämning till Halloween. Säsong 2, babybussen tar med storebror för att lära honom allt om hur ett kontor funkar. Nya Netflix originalfilmer triadens skickligaste lönnmördare avstår att döda en liten flicka. Därmed blev han också själv en måltavla, en ensamstående mamma skärmas av en främling. Okänt nya filmer på Netflix baserat på Åsnes Seierstadsbok om terrorattentaten i Norge 2011 på Utøya och mördaren Breivik som tog livet av 77 personer. Cuba Gooding Jr. och Christian Slater spelar en sörjande polis och en präst med mörkt förflutet som ska skydda en liten flicka från drogkartellen. Första delen i en trio filmer om killar på svensexa i Las Vegas och som vaknar någon helt annanstans dagen efter. Vad hände? Uttrycket "det som händer i Las Vegas stannar i Las Vegas" håller inte här. En framgångsrik läkare förlorar sin lillebror i ett gängrelaterat mord. Han lämnar sin karriär för att hämnas. Dokumentär om hur vår västerländska kulturs syn på män skadar pojkar som försöker bli vuxna. En författare anklagas för textstöld av en främling som börjar terrorisera honom. Baserat på en roman av Stephen King. En präst struntar i kyrkans regler för att istället hitta vampyrerna som kidnappade hans brors eller systerdotter. Filmen efter tv-serien som gjorde Pamela Andersson och till superstjärna och David Hasselhoff till, ja, The Hoff. I filmen räddar huvudpersonerna liv och bekämpar kriminella. När de vuxna tvillingbröderna avslöjat mammans lögn, att deras pappa var död, börjar en resa för att hitta den försvunna pappan. Originaldokumentärer på Netflix som fortsätter del 2. Fortsättningen på den otroliga dokumentären om en man som frias från ett brott tack vare DNA, men blir misstänkt för ett helt annat ohyggligt brott när han avslöjar korruption inom poliskåren. Nya dokumentärer på Netflix-dokumentären tar avstamp ur foton från 1977 och tar fasta på feministiskt uppvaknande och vilka villkor kvinnor levde under för bara 40 år sedan.
1976 utsattes reggae-legenden Bob Marley för ett mordförsök på Jamaica. Vem låg bakom skottdådet och varför? Missa inte energiknippet Poppy hoppar in som barnflicka till barnen hos en hårt arbetande änkling. När Halloween närmar sig gör hon allt för att liva upp familjen.